Allt fler svenskar flyttar utomlands på ålderns höst. Men att flytta kommer från och med den 17 augusti att få betydelse för kommande arv. Då börjar nämligen nya EU-regler att gälla som ändrar arvsrätten för svenskar som bor utomlands och som innebär att du kan råka göra din familj arvlös av misstag. Istället för att dina arvingar ärver dig enligt svensk lag så blir det nämligen arvsreglerna i det land som du bor i som gäller. Och det spelar ingen roll om du redan har ett testamente. Det är inte direkt så att det ställer till problem, men däremot så måste man ju sätta sig in i vad som gäller enligt de olika arvsrättsliga systemen. Jag tänker framförallt på personer som kanske inte är så insatta i lagar och regler, att det kan bli osäkerhet och man bekymrar sig över vad som kommer att hända. Min uppfattning är att det inte så jättemånga känner till de här reglerna. Det blir ju ett problem eftersom man får det valet som man själv vill göra, gör någon annan åt den då. Ja, det värsta som skulle kunna hända är ju då om man inte gör något aktivt lagval och spansk rätt då blir tillämplig. Om den avlidne då hade stora skulder så skulle det kunna innebära att att arvingarna blir skyldiga att betala de här stora skulderna och de går med back, vilket inte skulle kunna hända i Sverige. Men det finns en lösning på problemet. Om du vill att de svenska arvsreglerna ska fortsätta att gälla för dig som är svensk medborgare så kan du göra ett lagval. Rent praktiskt så går det till så att man skriver ett testamente där man uppger vilket landslag man vill ska gälla. Om man är svensk medborgare så kan man gälla svensk rätt. Det går också bra att välja spansk rätt om man är bosatt i Spanien, och det är ju det som kommer att gälla om man inte gör något aktivt lagval. Vad är det som gäller om man redan har ett testamente då? Ja, det man behöver göra då, det är ju att söka upp en jurist eller motsvarande och sätta sig och göra ett nytt testamente. Där man då inkluderar just vilken rätt som man vill ska gälla. Så är man svensk och bor i Spanien exempelvis, och om man vill att svensk rätt ska gälla, då måste man skriva det i testamentet. Charlotte Andersson och Peter Givestad är själva svenska medborgare bosatta i Spanien. Jag har valt att skriva testamente och välja svensk rätt. Därför att mina familjemedlemmar bor i Sverige och jag tror att de känner sig tryggare med det svenska systemet. Jag har valt att avvakta. Jag känner att jag har inget behov att faktiskt göra ett aktivt val här nu innan den 17 augusti eller efteråt. Jag känner att tiden inte är inne ännu och att jag kan vänta.